Kritisk blick, en film om vikten av kritiskt tänkande. När du har hittat alla dina källor i bibliotekets databas så måste du också kunna avgöra om du kan lita på innehållet. För hur vet du att de artiklar du har hittat går att lita på? Ja, även inom akademin så måste man förhålla sig kritiskt till sitt vetenskapliga material. Och till din hjälp så har vi tagit fram 6 olika kontrollfrågor som du kan använda dig av när du tittar på vetenskapligt material. Den första frågan, och kanske den viktigaste, handlar om vem det är som har skrivit ett material. Vem är författaren? Var kommer den här personen ifrån? Är det en forskare? Jobbar de på ett universitet? Går det att spåra identiteten för den här personen? Information om vetenskapligt material är publik information och därför ska det alltid gå att hitta information om personen som står bakom, eller personerna, ganska ofta är det flera. Det som är viktigt för dig är att du lär dig att hitta de här personerna på nätet och dubbelkontrollera att de kommer från det ställe de säger att de kommer ifrån. Det är också viktigt vad den här personen har producerat tidigare. Har de forskat tidigare? Vad var det för typ av publikationer? Är det inom samma ämnesområde eller har de hittat på något helt annat? Den andra frågan handlar om vem som står bakom publikationen. Vad är det för förlag? Vad är det för tidskrift? Är det en myndighet? Eller finns det någon annan typ av skriftserie? Här finns det ett stort antal förlag som bara ger ut vetenskapligt material som du lär dig känna igen med tiden. Men det är ändå viktigt att hela tiden dubbelkontrollera källan till den information du hittar. I vetenskapliga kretsar är det också vanligt att man berättar varifrån man har fått sina forskningspengar eller varifrån man kommer på olika sätt. Givetvis är det här precis lika viktigt som när du tittar på annan information på nätet. Fråga 3 handlar om målgruppen. Och det här är egentligen ganska klassisk kommunikationsteori. När man skapar material inom olika medier så tänker man ganska ofta på en specifik målgrupp. Det gör man även inom akademin. Därför är det viktigt att du lär dig ställa frågor om vem det är som det här materialet är tillverkat för. Påverkar det hur innehållet ser ut? Varför är det presenterat just här? Finns det ett sammanhang så är det bra om du försöker ta reda på vad det är. Den fjärde frågan handlar om relevans och är såklart relaterad till vilken målgrupp det handlar om. En relevans handlar ju om att det är rätt ämnesområde, att man pratar samma språk, att det finns en diskurs inom det här ämnesområdet. Det är viktigt att du tar reda på det och att publikationen som du försöker lita på faktiskt visar på var det kommer ifrån. En annan typ av relevans handlar om relevans i tid. Ganska ofta finns det artiklar eller böcker som är ganska kända och som är skrivna för länge sedan. De här är pålitliga, folk har använt dem i långa tider. Men det finns en liten detalj och det är att det kan hända att folk har forskat på samma sak långt efter och kommer fram till andra resultat än originalet. Därför är det viktigt att man lär sig ställa frågor som handlar om relevans i tid. Finns det nyare artiklar eller böcker som handlar om samma sak som har kommit fram till andra resultat? Okej, nu har vi pratat ganska mycket om vem som har tillverkat materialet. Men det är också viktigt att materialet ser ut på ett visst sätt för att du ska kunna lita på det. Därför pratar vi ganska ofta om material med vetenskaplig struktur. Och det här kan ju kännas som en ganska tråkig struktur. Det ska alltid vara en introduktion, det ska vara en metoddel, man ska diskutera resultat och så ska det vara diskussion också. Men det finns en orsak till allt det här och det är att det ska gå att jämföra olika källor med varandra. Om du till exempel är ute efter att veta mer om en metod som har använts i en radda artiklar, då är det viktigt att du kan hitta den metoddelen och förstå vad det står där. Det är bara ett exempel på hur den vetenskapliga strukturen lär oss att lita på material. Det är också viktigt att vetenskapligt material har en struktur där det finns referenser, tydliga referenser till tidigare forskning. Det vill säga att vi behöver veta var tankarna kommer ifrån och det ingår i strukturen. Referenserna ska ligga sist i dokumentet och vara korrekt skrivna så att du kan hitta originalmaterialet. Sist, men inte minst,
så handlar det om att vetenskapligt material faktiskt kvalitetskontrolleras. Det publiceras alltså inte rakt av direkt från skrivbordet, utan det går igenom en granskningsprocess som kan kallas för sakkunniggranskning på svenska. På engelska kallas det för peer review, och det är också det som syns i våra databaser och kan finnas som en avgränsare. Det är en väldigt viktig process som handlar om att material ska dubbelkontrolleras av andra forskare innan det publiceras. Oftast finns det två experter inom samma ämnesområde som bedömer ett material. Det här görs enligt ett förbestämt protokoll så att det går att jämföra de olika kommentarerna med varandra. Det viktiga är att de här experterna som bedömer materialet inte får ha något jäv. De får helst inte komma från samma institution. Men de ska inte känna varandra, de ska inte arbeta i samma projekt, de får inte vara gifta med varandra. Det här är alltså en process som säkerställer korrektheten och vetenskapligheten i materialet, och därför behöver vi förhålla oss till materialet på ett vetenskapligt sätt. Men det är också viktigt att vi kan lita på det material som publiceras i tidskrifter och böcker, och därför så rekommenderar vi att du alltid använder sakkunniggranskat material när du ska skriva en uppsats eller ett paper. Och det är det som gör att du också kan använda de här frågorna som vi har lärt dig, de här sex frågorna.